Okej, då är vi tillbaka här dag 2 med isolering och vi kände ju att det har inte hänt så mycket tyvärr. Det är fortfarande 11 grader på termometern. Men vi misstänker nu, jag och Emil, att det är den här väggen. Att det är väldigt dåligt isolerat bakom där. Så att vi ska riva ner den nu, får vi se vad vi kan hitta där. Där, så mosar in den där. Så är snyggt. Hårdare! Det här fixar vi. Här var det bara en masonitskiva. Här är det ju riktigt kalldrag. Totalt oisolerat. Där måste vi göra någonting åt. Det jag är lite orolig är vad det är bakom den här fina pärlsponsväggen. Vi har sparat sådana här skivor tidigare, eller plankor. Vi ska spara dem här också. Men får se hur det ser ut bakom den här väggen. Det är väldigt spännande. Nu är Emil här och kör. Ska vi följa det här med spänning. Han bänder, han knäcker. Och han knäcker och han bänder. Råstyrka! Alltså det gick av. Vad har vi upptäckt? Att det är ett stort hål där. Så att det inte... Där! Det är inte Vi konstigt. tog bort den här. Vad sa du? Det är inte så konstigt att det är kallt då. Nej, precis. När det är så här. Totalt utan isolering. Jag går ut. Blåser rakt. Det som var lite fint var att vi hittade här uppe. Jag vet inte om ni ser. Men där är det annan typ av panel. Så förmodligen någon gång så har det varit en annan dörr här med ett fint överljus i stil med entrén där borta. Vilket var kul, det har vi inte ens tänkt på. Emil! Ja. Tjena. Bra isolering här. Det här är nog bästa isolering som har funnits. Det blir jättevarmt. Eller hur? Men ska vi låta det vara så här då eller? Ja. Okej, men då slutar vi jobba. Gött, kör! Ska jag bara dra bort det? Nu är vi här, då har vi ju fått upp här. Ska vi se vad det är bakom här. Ska jag bara dra? Ja, kolla om du kan få loss den. Men jag vet inte om jag kan. Den rackaren. Försök, testa. Testa kör med kofoten där nere då. Här? Bra. Där ja. Och helt plötsligt så kan man ju förstå varför det är väldigt kallt i den här förstun. För att när vi öppnar upp den här pärlsponten så är det bara ett sånt här stort mellanrum. Och sen efter det är det bara panelen. Ingen isolering, ingen vindduk, ingenting. Så att det drar ju svinkallt in här. Så att här har vi nog en av anledningarna till varför det bara är 11 grader här inne fast vi isolerar taket. Vi måste fixa väggen, eller hur? Titta vilken fin isolering vi har. Jättefin isolering. Det är nog den bästa som finns. Hörni, kom och titta. Vi har hittat gammal text. Oj. Någonting, som står snyggt skrivet. Någonting Helgum, sen är det svårt att läsa. Helgum Kramfors. Så är det. Och så är det ett skitdåligt getingboare. Och så är det mer här. Typiskt. Men du, vad säger du om isoleringen på den här kåken? Den är dålig för att det finns egentligen inte ens någon. Nej, precis. Så nu fattar vi varför det är så himla kallt. Ja. Det här är alltså våran ytterpanel. Ja. Som vi ser baksidan på när vi öppnar upp här. Vi har lite jobb att göra. Och nu ska vi ta bort den här. Bra! Då kör vi på det. Ja! Nu har vi hittat en annan sak. Att det är ingen isolering eller någonting här. Så det måste vi fixa med att byta ut golvet. Just det, du känner ingen sågspån eller någonting? Nej. Ingenting. Och det är ju skitdåligt för alla andra golv som vi har, de är ju isolerade med sågspån om ni ser här. Om vi sticker in handen här. Här är det fullt av sågspån. Packat och här också. Så att den där delen där ute har helt enkelt varit kall.
och oisolerad, och så vill inte vi göra det. Så att vi får bryta upp där också och fixa det. Det är den enda biten jag fått upp. Ja, den har fått upp. Vänta. Kom igen! Nej, Testa att lyfta upp det med händerna. vänta. Kanske du upp hela skivan. Svårt om du står på den. Där du! Nej! Okej, vi har dag 3 med den här isoleringen och igår jobbade vi vidare. Nu ser det ut så här. Vi tog upp trägolvet här. Vi har numrerat alla brädor och så för att vi kunna sätta tillbaka det. Med tanke på att det såg så dåligt ut här ute. Det ser ut så här. Så ville vi ta upp allt och se. Här blåser det ju kraftigt. Och ni ser, här ser man till och med ut. Så att det här ska vi åtgärda idag. Lyfta upp den lilla delen av torpargrunden som har gått sönder där och isolera så att det återigen blir värme här. Nu har vi faktiskt kommit ner på hela 8 grader här, vilket är alldeles för kallt. Så i samband med att vi röjde där blev det ännu kallare, men nu hoppas vi på att kunna isolera och fixa golvet och sådär så att det blir varmt och behagligt igen. Så där, då har vi fått dit den här lilla brädan, trossbotten här. Och ska vi täta med en papp där istället för lera som man hade förr. Emil håller på att gräva upp det sista där borta. Så att vi kan få i pappen ordentligt så att det blir vindtätt. Och sen efter det också ska vi lägga i sågspån eller isoleringen. Samma sak kommer vi få behöva göra här. Så att där ska vi också gräva upp. Så nu är vi på gång. Ja, då är vindpappen på plats. Och eftersom jag använder Hantons isolering så kan vi lägga i den också. Den funkar även i golv. Och här har Emil på för fullt. Vad gör du? Jag sätter in, vad heter det nu? Isolering. Isolering mellan här så att det inte kommer in så mycket luft. Bra. Hur går det då? Jag tror att det går ganska bra. Ja. Snyggt. Kommer det inte blåsa mer under dörrkarmen sen? Nej. Härligt! Så där hörni, då har faktiskt jag och Emil jobbat på riktigt hårt här nere. Vi har just burit in lite OSB-skivor för att vi har kommit till det stadiet. Vi har också hunnit lägga tillbaka golvet en bit, bräda för bräda, som ser ut så här. Och väggarna ser nu ut så här. Och det tar ju lite längre tid när det inte är 60 mellan reglerna som man vill ha när man bygger på riktigt. Men allting måste liksom måttanpassas. Men redan nu så är det mycket bättre här inne. Det blir inget drag. Och förhoppningsvis blir det varmare. Vi har inte fått upp temperaturen så mycket än tyvärr. Just nu ligger det på 13 grader. Så 4 grader, eller kommer inte vara 8 grader, 5 grader varmare än sist. Så att det är fortfarande en bit kvar. Men det är också att den här väggen här bakom mig, den behöver vi också tilläggsisolera, för den är bara 7 cm tjock. Och utanför det är en luftspalt och sen panelen. Så att det är en hel del jobb kvar innan vi förhoppningsvis har fått upp värmen. Men nu tänkte jag att jag skulle fortsätta lägga golvet och sen börja sätta lite skivor där inne. Där. Då är golvet tillbaka. Det är ju inte världens bästa skick. Det är väldigt mycket spikar och sånt. Men ändå. Vi fick in det. Nu ska jag bara försöka dra ur alla de här spikarna. Och sen efter det så slipa det här och kanske lägga på någon fin färg.
eftersom att vi inte har någon vindpapp på utsidan och jag inte sätter upp några lumppapp igen, så har vi en diffusionsöppen vindduk istället på insidan. Och sen då lägger vi isoleringen och nya regler mot den här innan vi sätter på skivorna och sen pärlspont. Och den häftar jag bara fast nu lite provisoriskt innan reglerna sen kommer klämma fast den mot väggen. Okej, som ni ser så är den här väggen helt vindpappad nu. Vi har fyllt på med stift. Och här också saknas lite där uppe som vi ska fixa. Och golvet är tillbaka. Så vi har satt tillbaka alla golv och som ni ser ligger det också lite sån vindpapp under här nu. Och vi har lagat krossbotten i det hörnet och i det hörnet. Och det här golvet är en hel del jobb kvar med innan det är bra. Vi får se, det är ganska dåligt skick. Det är någon typ av lim och grejer som håller fast en board eller någonting här på. Så att vi får se. Förhoppningen är ju att vi kan slipa upp det här också och sen måla som schackrutor på så att det blir samma enhet som vi ska ha i köket. Det som var lite intressant var att allt det här som är här, allt det här skitet här som ni ser, allt det var i springorna i golvet, i de här springorna. Så att jag har också gjort rent golvspringorna på alla brädor. Så om ni har trägolv hemma, det här var den här lilla ytan. Den är typ 2,70 x 1,50. Och det är nästan en hel sandlåda. Har ni ett 100 år gammalt hus också med trägolv, då vet ni vad som ligger i era golvspringor. Nu ska vi sätta upp reglar på den här väggen. Vi ska sätta på isoleringen och skivorna och göra det färdigt i det här avsnittet innan vi går vidare in i Loves rum. Ja, typiskt. Den gick inte in den sista biten, men jag tror att vi avslutar det här avsnittet där. Så sätta på, göra samma sak på alla väggarna här. Och där inne har ni redan sett, där sitter isoleringen redan uppe. Bara på med skivorna. Och sen får vi se. Faktum är att just nu säger termometern att det är 10 grader här inne. Så att det har också blivit väldigt kallt ute, 13 minus ute just nu. Så det blir lite spännande att se om det här hjälper. Eller om det var så att vi kanske gjorde bort oss när vi tog ner den här väggen innan vi riktigt visste vad som fanns bakom. Men vi får se om det blir ett problem. Problem är vi bra på att lösa vid det här lagret. Jag tänkte att ni måste få se också hur det blev med skivorna eftersom att batteriet dog där förra gången. Vi är vana att lösa problem och det här är ju då ett problem vi försökt att lösa nu. Så den där ytterväggen där är helt färdig. Det ska på pärlspont på den sen förstås och foder runt fönstret och så vidare. Den här väggen här, den ska vi ha en balkongdörr på, så den har jag bara gjort en liten temporär lösning. Jag har inte sågat skivan, den tog en bit vi hade över och en hel skiva och satt upp reglerna lite temporärt men ändå isolering bakom så att det bara är lätt att skruva ner med ett par skruv när dörren väl ska in. Men det blir ett senare skede. Så nu får vi helt enkelt se då ifall den här jakten på temperaturen händer. Just nu är vi faktiskt uppe i hela 11 grader igen. Så att någonting händer, något positivt har hänt. Så vi hoppas att också temperaturen i hela rummet stiger. Det får ni väl en liten feedback på sen i nästa avsnitt. Då ska vi faktiskt, som jag sa tidigare, gå in i Loves rum. Så häng med på det. Tack för att ni kollar. Nu fortsätter vi.